Jag fick en hel blackout. Jag glömde nästan mitt egna namn. Ja, jag fick själv en jättestor skrattattack. Bam, bam, bam. Hej, jag heter Tobias och jag går på Vibackeskolan och tänker presentera den här boken. Och den heter Cirkustecken och gruvmysteriet. Och det är den 18:e boken som som Dan Höjer har släppt. Och jag tycker om den för att man får tänka lite själv och den är väldigt spännande. Och den var spännande för att den handlar lite om att de åker ner i en gruva och sen kommer de till ett förbjudet område inuti gruvan. Och de vet inte hur de ska komma ut. Men sen får de hjälp av en som hjälper dem redan innan. Jag tycker att man ska läsa den här för att den är spännande och man får tänka lite själv för att få reda på till exempel vem som har gjort vad och lite sådana saker. Jag heter Nicky och jag går på Vibackeskolan och jag har läst en deckare som heter Casino. Boken är väldigt bra för den innehåller en massa spänning. Den är om Signe Holm som åkte till ett annat land. Jag tror det var London. Jag tror de bodde i Sverige och sen åkte de till London. Sedan i boken så hände det så att det var någon inspelning när de skulle försöka lura folks hjärnor. Så det var en gammal dam som stod där och sen trodde alla att det var en man som kom upp med en kniv och skärde igenom henne, men egentligen så var det inte så. Det var en grå eller en silvrig hårborste som han tappade på damens huvud. Och sen svimmade damen. Jag tycker att den är spännande för att den har så många olika karaktärer så länge. De har blivit inspelade som jag blir nu. Och de har försökt undvika drama. Och det tycker jag om. Jag tycker att han borde läsa den för att den är bra. Hej. Jag heter Alvin. Jag går i 4B på Vibackeskolan. Nu ska jag berätta om Lasse Maja och detektivmysteriet. Författarna heter Martin Widmark och Helena Willis. Boken handlar om en värdefull tavla som stjäls från ett museum och en stjärndetektiv kommer för att lösa fallet. Boken utspelas i Valleby. Huvudpersonerna i boken heter Lasse Maja, polismästaren och stjärndetektiven Torkel Nöt. Jag har läst många böcker i den här bokserien. Som är bra med boken är att man får följa med Lasse Maja när de hittar alla ledtrådar och får veta vem tjuven är. Ja, men alltså, de skriver bra och det är bra målat. Jag heter Tilda och jag går i klass 4A på Vibacke. Och jag heter Rebecka och jag går också i 4A på Vibackeskolan. Jag har läst Slottsmysteriet av Martin Widmark. Jag tycker den här är bra för att det är roliga bilder. De är ganska spännande och det är lagom stor text. Och jag har läst en Lasse-Maja-bok som heter Saffransmysteriet. Den är, jag tyckte den var väldigt bra när jag läste den. Det är en av mina favoritböcker. Den är roliga bilder som Tilda sa. Och den är bara bra, jättebra. Det som är så bra med de böckerna är liksom de är liksom roliga
man får tänka mycket själv också och man fastnar i dem. Ja. Ja, alltså det är ju kanske för typ det är ju många ungdomar som gillar boken. Den är ju väldigt bra. Det är många som gillar deckare och sånt. Mm. Jag tycker Lasse-Maja böcker är jättebra faktiskt. Ja, men. Ja, de är roliga, man får tänka mycket själv och sånt och ja. De är väldigt bra i alla fall. Här på biblioteket kan du låna alla de här deckarböckerna. Här jobbar även fantastisk personal. Ja.